Erik Sjöstrand, du är en av två personer som har utvärderat nuvarande bidragssystem till folkhögskolor och studieförbund. Vad har ni kommit fram till att systemet har gett för resultat? Ja, man kan säga att ett resultat för oss är att förändringarna i bidragsmodellen inte har gett några stora förändringar. Eller det har inte fått några stora effekter. Och vi menar och visar i vår utvärdering att det har att göra med att bidragsmottagarna själva genom det sätt som Folkbildningsrådet organiserat har liksom haft så mycket inflytande och påverkan över de här systemen. Och då är det väldigt svårt att få några stora förändringar. För det handlar hela tiden om att någon ska någon få mer så ska någon annan få mindre. Vi tror att det här arbetssättet och organiseringen av Folkbildningsrådet då bidrar till att göra eller att begränsa de effekter som nya system kan få. Så om det inte blir några stora förändringar i hur bidragssystemen är uppbyggda så kan vi inte heller se några stora effekter hos folkhögskolorna eller studieförbundens avdelningar. Utifrån de här tre utvärderingarna som ni har gjort, vad har varit det mest intressanta i resultaten? Ja, jag som är en företagsekonom och håller på med att fundera hur organisationer fungerar tycker det är jätteintressant att kunna följa en process så här länge och se att sättet man organiserar sig på, sättet som Folkbildningsrådet är organiserat på med tre medlemmar där bidragsmottagarna har stort inflytande över processerna också ger effekter på det resultat som man producerar. Alltså de bidragsmodeller som man lyckas ta fram här är påverkade av sättet som man är organiserad på. Så det kan liksom är den ena intressanta slutsatsen. Den andra tycker jag är att vi så tydligt visar på en ambivalens till om man ska styra eller inte styra med bidragssystemen. Så heter också vår rapport. Alltså samtidigt som bidragsmottagarna vill givetvis att det här ska vara fria pengar och att man inte vill bestyr det helt naturligt så finns pressen på att riksdag och regering eftersom man ger ett stort statsbidrag till folkbildningen förväntar sig att kunna med pengarna styra. Och i den här rävsaxen eller de här dubbla stolarna tror vi att Folkbildningsrådet finns och verkar mellan staten som är för sig i sig ambivalent kring om man ska styra eller inte styra folkbildningen. Men med de förväntningarna och bidragsmottagarnas förväntningar på vad Folkbildningsrådet ska göra, i den där liksom rävsaxen sitter man. Ska vi använda bidragen för att styra eller ska vi inte göra det? Tack.